Turba Mondo Tristan. Går du halva sträckan framåt över målet? Det blir bra. Går du ända fram till overallen, så nära du kan utan att röra den. Nej, klappar du om honom. Så tar han i kopplet och kommer häråt. Jätteduktig. Så vänder du det, så går du bara rakt. Och så vänder du det och kommer häråt. Voilà, c'est ça. Alors, avant qu'on ait tout mis ma petite. Oui. Kan jag trösta med att du hamnar inte på Kumla? Släpp, släpp. Jättebra, klappa om honom. Jätteduktig. Tar du han i kopplet, kommer häråt. Och så vänder du och så går du rakt förbi. Och så kommer häråt. Och så en gång till fram och tillbaka. Det räcker det. Woof, woof, woof.
koppla loss under. Så, tar du nästa spöke också? Samma där, ta av huvan. Så, var det klart? Nästa klart.